Oj, nu ska vi inte ta rygg på dem här, kommer jag precis ska. Yes! Det är jag tycker vi ska knäcka dem. Tjena Hasse! Jag får se om man löper skola så ofta. Hur ser du? Nej. Ja, vi har försökt att få honom att vara med lite, men han tycker inte det är kul. Oj, nu gör du undan. Mycket bra jobbat! Härligt! Ja, det är lätt! Det är klart och lätt. Det är bara där framme, det är 50 meter kvar bara. 50 meter framme. Ja, det är lätt. Får du springa på det? Fattar du? Ja. Det är mycket lätt. Alltså, det är bara 20 meter kvar. Mycket, mycket bra jobbat. Härligt! Bra jobbat! Vatten och morötter där nere. Tack. Härligt jobbat! Mycket bra, mycket, mycket bra. Men vi ses imorgon. Bra slitigt alltså.